bara stod där och var kul på något sätt, va. Och vi hade inga förväntningar om att de skulle bli stora på det. Så vi tänkte, det här vill vi jobba med och vi ser lite långsiktigt. Vi gillar det och det var det som var kriterierna för att vi började jobba med det. Så som vi pratade var så att vi ville kunna sälja 5000 skivor. Det var målet så. Och det var ju när man hade gjort det, det var ju liksom, det kändes verkligen som att man hade lyckats då. Vi har haft enormt mycket flyt hela tiden. Att vi ganska tidigt hamnade på ett stort skivbolag. Hamnat i rätt sammanhang och ja, bra musik naturligtvis också. Och jag fick sån här som gammal 60-talsman då på något sätt. Alltså tyckte att det var ett riktigt popband. De hade allt det här. Det var engelskt också till sin grej. Det kändes jäkligt sympatiskt och kul. Ganska tidigt i Cardigans karriär så kände vi nog att vi hade schyssta låtar. Rise and Shine. Som blivit någon av Cardigans mest viktiga låtar var den första låten vi skrev tillsammans. Och det är klart att sånt uppmuntrar en ganska mycket och ger en gott självförtroende. Så vi kände att vi hade ett schysst koncept. Vi har 5 personer som gjorde något bra tillsammans. Men sen är det lång väg till någon slags genombrott. Det började kanske med att man fick en intervju med en lokaltidning och så tyckte man det var världens grej liksom. Man var jätteglad liksom så här. Och sen så trappas det upp så här och sen så fick man en spelning någonstans då på något tufft ställe så här, och så var det jättehäftigt. De tvingades att säga växa upp, för vad som hände var att japanerna var de första som upptäckte dem och de fick stjärnstatus där och det fick de av sig själva, så det var ingen medveten satsning heller, utan det exploderade, det gick jättefort. Och då tvingades de så här, växa upp från ett litet popband till någon slags semi- eller halvinternationella stjärnor. Alltså i början när vi började spela så lät vi som ja, The Sundays och Smiths och andra 80-talsband sådär, engelska. Men sen så när vi kom hit och spelade in första singeln så som var Rise and Shine, då skulle vi spela in en B-sida till den som hette After All. Och den tyckte Tore var riktigt bra. Att det var ju det som var Cardigans på något sätt. Det här lite mer ja, jazzharmonier och lite lugnt och skönt. I början var det så. Skivkontrakt och sen fick man ju ut skivan och sen har det liksom, men man har aldrig slutat imponeras riktigt, utan det är fortfarande så att man, varje grej som händer är häftigt. I Japan är de ju gudar, höll jag på att säga, men där är de ju verkligt stora. Resten av världen återstår det väl att se om de kan så att säga, plocka in den all den goodwill de har nu i form av fantastiska intervjuer för plattan till exempel i USA. Well, I just got sent a tape. It was when I was just a freelancer at NME. Got sent a tape out of nowhere. And I liked the name, the Cardigans. Thought it was a cute name, so they were one of the lucky tapes that week that I actually played. And it was the song Sick and Tired, which eventually became their biggest hit in Britain.
And I just thought it was the best record I'd heard for absolutely ages. Man tänker en extra gång, för att det är som sagt för en svenska inte så där uppenbart att just Cardigan skulle vara något outstanding. Men det är klart, i det engelska klimatet och bland de band de har, så är det klart att Cardigan har särart. Probably the best pop group in the world right now. På ett annat sätt är lite mer speciella än många andra svenska band som kanske ligger lite för nära det engelsmännen redan har. Music television. MTV. Gillar Cardigans, och våran publik har vi märkt gillar Cardigans, som är det verkligen det viktigaste. Cardigans har säljer fortfarande mycket skivor i England, Tyskland och Holland. Så att vi vill gärna stå bakom dem för MTV Europe, för att de säljer så mycket i olika länder. The interesting thing about the Cardigans is that they write in English, which obviously is their second language, but they actually write incredibly English lyrics. You know, I mean, they sound great in English. The problem with many foreign bands, say a band like Roxette, although they're very successful in English, in England, their lyrics are actually complete gibberish in English, really. You know, whereas the Cardigans come up with a phrase like "I'll spare me if you please" in "On Sick and Tired," which is an incredibly English phrase, and I don't even know how they'd heard it before, really. You know. Jag heter Bengt och spelar trummor. Jag är nästan 23 år gammal. Han är ju givetvis allas favorit. Det är så. Han är jävligt förnuftig. Han är jävligt ohygienisk. Det går inte riktigt ihop med att hans enorma förnuft i övrigt. Han är väldigt moralisk. Gamla batteristen. Han är en kul kille alltså. Och ibland så kan han vara så här hopplöst moralisk att han... Ja, sådana skruttiga människor som jag och som de flesta är, så kan det vara rätt jobbigt att ha någon ständigt som talar om för hur man borde göra, hur man gjorde fel. Han är väldigt cool kille, väldigt lugn. Jag tror jag har sett Bengt arg 2 eller 3 gånger under den tiden jag känt honom. Men det är ju absolut en dygd att vara moralisk. Och sen är han en fantastisk trummis då, givetvis. Hej, jag heter Magnus och jag spelar bas i orkestern. Han är en sorts pappa. Och man tycker om pappa ibland, och ibland inte. Han är ju stor alltså. Han är väldigt lång och så. Nej, men vi har en tendens att gnabbas lite ibland. För han har en tendens att prata så himla mycket skit jämt, tycker jag. Och då så kan jag bli irriterad på det. Han har ett hjärta av guld. Och han blir... bästis med alla. Jag heter Nina Persson och jag sjunger i bandet. Nina, vad tycker du om henne? Ja. Kan man vara anonym? Qualities. Jag sjunger fel text lite. If you fall apart. Nina är nog en lilla syster som har mycket egen vilja. Väldigt bra sångare, väldigt originell röst. Trevlig, spännande röst. Hon kan bli skitarg. Men för det mesta är hon glad. One on easy.